det är Tips från coachen med Per Andersson. Per, hör du? Ja! Kungafamiljen har fått 12 000 i böter bara senaste året. Det här pengar som du och jag som skattebetalare måste betala. Jag tycker inte det är någonting, 12 000 är ingenting. Nej, men va? Nej. Alltså är det rimligt att vi ska stå för kungens slav? Det är inte mycket pengar, fan Carl Philip, det lägger han typ en vecka, bränner han 12 000 på sådana här jambaringssignaler som han... det är ingenting, 12 000 är ingenting. Alltså. Nej, men ändå, varför ska vi betala för det när de inte kan liksom köra lagligt och parkera lagligt? Det känns ju konstigt. Ja, kungen har fått p-böter och det är inte mycket snack om. Han är född, han är just de här, det är pengar. Har du fått p-böter? Jag har fått p-böter faktiskt i min, jag fick ju mycket p-böter i min ungdom. Okay. Jag är född, faktiskt uppvuxen på Irland. I was born in Dublin. You were born in Dublin? Som det heter. Ja, mamma, hon var ju sån här gammal pubertetsprostituerad i Belfast. Oj. Fruktansvärt. Ja. Pappa var en keltisk fårhund. jag har min bror med mig här faktiskt. Okej, okay, berätta. Ser jag, bröder. Yes. Tell me bit yourself. I'm a very good Irish gentleman. I was down at the pub. Yeah. And I come in the pub and I said to my brother Jimmy O'Donnell. I said, How are you doing, Jimmy O'Donnell? Can I buy you a pint? Yeah. A pint of Guinness, my brother. We were drinking pint and Irish whiskey and grim and dreben. And he was just thirsty. He was thirsty, I said. And we hear and we sing the old Irish sing. Vilken är det då? From the middle. Yeah. From the middle. Today we sing that Patrick's Day. Okay. I take you down to Dublin town. Ska vi hålla oss till ämnet där nu, Per? Let's rap a goat together. Nej, det tycker jag inte. Men du, vad skulle du göra om du ser någon som såg någon som parkerade fel, eller om du såg någon i kungafamiljen parkera fel, vad skulle du göra då? Familjen parkerade fel, jag skulle naturligtvis bli arg. Ja. Det är rasande. Jag ska gå fram, knacka på rutan och be dem viva ner och sen säga, vad håller du på med? Lite barskt skulle jag göra det. Skulle du inte alls göra. Jag skulle säga till dem lite barskt. Det är första gången i såna fall du är det. Va? Jag kanske inte skulle vara så barsk. Men vad du menar att han skulle inte göra så om han sa? Hackar bara. Nej, det gör jag inte. Men jag tar med, jag tycker lite tråkigt för att varenda gång vi kommer hit. Jag tar med dig hit, det är mina vänner här. Det är Anders, det är Magnus och det är Barbro. Och det första du gör är att sätta dig och titta på tv. Ja, du tittar ju på tv jämt. Ja, men det är hemma det. Ja. Det är hemma det. Jag behöver mina tv. Det är ju jobbet. Jag måste titta på tv. Jag måste få den informationen. Du blir så arg hela tiden. Kan vi inte bara ha en vanlig diskussion? Måste vi gräla med varandra? Ja, men det är väl inget gräl. Det är väl inget gräl. Det här är väl inget gräl. Du blir så jävla arg hela tiden. Grälar vi? Tycker ni att vi grälar? Ja, det tycker jag faktiskt att ni gör. Kommer ni att titta på kungabröllopet hemma i juni? Du kommer väl titta. Jag tänker inte titta om inte... Jag tänker inte titta. Nej. Jag tänker inte heller titta i så fall. Nej, jag tänker titta. Du tänker titta? Jag tänker titta. Jag okay. Tycker vi ska titta. Okej. Okay. Jag ska spela in det, jag ska se. Vem är den värsta fel? Ja,